RCP. Vadå kasta? Jag vet inte. Kasta ska få stryk. Nej. Ser du fucking vad? Nej, jag vet. Det var ingen. Var det? Det var ingen. Du har filmat och spelat upp det där för mig. Nej, jag har inte filmat någonting. Nej, men var det då? Hjälp! Need a teleporter here. Yeah. Put dispenser here. Yeah. Need a sentry here. Yeah. Need a teleporter here. Yeah. Fille. Fucking. Du måste stå där för alltså, i filmen. Du filmar inte nu. Full träff.